capoeira. Ögonen slukades in i varandra. Tystnad uppstod. Hjärtat pickade lite extra. Där stod ni två. Idag sitter vi här och vi får dela denna dag när ni väljer att bli man och hustru. Jag älskar er alla. Jag också. Jag älskar er också. Skål! Något jag aldrig sagt till dig, Miranda, eller till er, är att jag ser upp till er kärlek. Ni har visat mig hur jag vill att kärlek ska vara. Så här har jag känt sedan vi satt på er balkong på Berghem en varm sommardag år 2015. Kim gick för att fixa något i köket och du kollade på honom när han gick och sa helt omedvetet: "Det där är mannen jag kommer att gifta mig med." Du hade rätt, Miranda. 4 år senare står vi här. Och nu firar vi er kärlek som har varit självklar sedan dagen. Jag är så sjukt otroligt stolt över dig. Och stolt att få säga att jag är din man. Jag vill bara säga att jag älskar dig. Och tack för idag och tack för att vi kommer leva våra liv ihop. Skål för Miranda för att hon är världens finaste kärlek.